Hej och välkomna till en ny video på, oj, på lilla kanalen. Det är onsdag, klockan är 16:10. Jag sitter i bilen och är på väg ut till Värmdö för en kväll med Alexander. Vår plan är att vi skulle spela golf, men jag vet inte, det kommer ta tag innan jag kommer ut. Alltså jag tänker att vi kanske kommer börja spela klockan 18. Jag vet inte, jag börjar tappa inspirationen till att det här skulle lät trevligt och romantiskt och mysigt. Jag vet inte om jag har vibe, men vi får se. Antingen spelar vi golf ikväll eller så har vi bara någon mysig middag. Men ja, välkomna till dagens video. Jävla sol. Har du fått en lapp? Kan du hålla i mitt knä? Jag är så trött på människor. Du står här lite då och då. Mm. Inte lämpligt som du ser när du är ambulans ska in bland annat. Så ställer du dig mitt i vägen och ska inte ens in i våra hus. Ska visst in i våra hus. Vad står det där? Och nummer också. Mm. Bra att du ska ringa. Man kanske ska göra det och säga hej, jag bor i sexan. Det är därför. Det är gamla människor som förstör den här världen. Han fick en lapp på sin firmabil. Han har ställt den utanför. Oh, trötta människor i alla fall. Det är inget problem. Här är socktröja. Tack. Vill du ha den? Nej. Men du verkar en golfklädd. Ja. Så jag tänkte, man är alltid golfklädd liksom. Ta den där. Kom du den till mig? Ja. För jag tänkte jag skulle ha grinning. Vad säger du? Nej, du behövde ett gott äpple i det. Mm, ja. Oj, känner på motorn eller? Det är så gott. Mm. Nej, men jag tänkte på... Jag tycker det är lite kul att klä upp sig liksom. Golf. Så jag har några idéer. Men du vill ju köpa blommor? Ja. Vart då? Ica typ. Okej, update. Blev övertalad att spela golf. Så vi åkte förbi mamma och pappa. Jag bytte om, lånade mammas. Övertalad, det är hon som har tjatat. Mammas golftröja. Jag hämtade också min gamla golfbag från när jag var liten och var golfer. Vad fan är det den där? Ja, så nu ska vi preppa upp här. Och vi ska spela lite på Fågelbro. Yes. Before getting crossed by Michaela. Exakt. Kik till med klubborna för fan. Nej, ner. Så, bra. Bra. Är du min, vad heter det, när man bär ens klubbar? Nej, din caddy. Snyggt. Nu kör vi niohålsbanan på Fågelbro. Taggad? Jag med också. Vill faktiskt du börja eller taggad. Ska jag börja? Du kan få börja. Men vi lär behöva vänta lite på dem. Ja. Så, nu har vi kört, vilket håller du på? Nej. Sju. Sex. Nej, sju, drabbat sex. Ska jag säga, de första två, tre hålen gick det så dåligt att jag svängde klubbor. Eller mest mentalt otränad i golf. Men nu börjar det bli kul igen. Så... Du kan ställa din vagn här, för det är inte fint. Mm. Så ja, hoppet ger inte upp. Jag ska komma tillbaka till golfmickan. Golfmickan 2010, eller vad det var jag körde. Okej, nu ska jag stå. Det är ju en hedlig sand. Jag ska typ sluta göra sådana slag. Ja, bara för riktig skit på det här hålet. Hur många håller vi kvar? Två? Okej, nu är det bara succé som gäller. Det var asbra ut. Ja. Så, update. Jag har bytt om till vanliga kläder nu. Vi har lämnat golfklubborna i huset. Och nu är vi på Ica och handlar middag. Det blir grillad kyckling, lite enkel. Klockan är typ 8:30. Vi vill ha något snabbt och enkelt. Men nu ska vi vara mysa. Vad ska vi kolla på? Vi börjar bli lite småhungriga nu också. Efter en riktigt härlig runda så att säga. Efter en härlig runda. Lyxmiddag. Snabbnudlar.
Grillad kyckling. Fett nice. Supermana. Nu är det time for food. Damn. God morgon torsdag. Gud, jag vaknade. Jag har fått så bra humör. Men jag vaknade också och var så taggad på golf igen. Alltså, runden igår började triggade mitt gamla lillmicka, gamla golftjejen. Så nu är jag skittaggad och jag har precis ringt en golfklubb och hittat mitt gamla golf-ID. Och jag hade 22,9 handicap. Det tror jag dock inte jag spelar på idag. Vi får se, alltså jag är taggad typ. Så jag är redo för att typ spela lite golf i sommar. Alltså hur mysig tjej. Men i alla fall, jag sitter och redigerar ihop lite. Jag ska strax starta dagen. Och jag måste börja med att springa ner och hämta mina sandaler som är på lagning här nere i centrum. Som jag gjorde sönder på midsommar när jag ramlade ner för ett berg och sandalen gick sönder. Så det ska vi hämta. Så jag ska bara redigera lite, sen springer vi ner och hämtar mina skor. Så, nu har jag hämtat tofflorna, eller vad man säger. Det var de här, så himla snygga från Nelly. Och hela den här fliken hade ju åkt upp för jag hade ju ramlat. Men, fett nice, de är så snygga. Ska vi se om ni kan se. Kanske inte till den här outfiten. Men snygga, det är som klacksko fast ändå tofflor. Perfect, love them. Så, den här tjejen ska väl göra sig i ordning, ser ut som en smurf. Och så vet jag inte om jag ska ta mig ut till Ekvik, hänga där, jobba därifrån, eller om jag ska boka upp någon lunch med en vän. Jag återkommer. Okej hörni, jag sidade om snabbt till en långklänning, packade med mig lite saker. Och nu ska jag ta mig ut till mamma och pappa i Ekvik. För jag tänker att det är härligt att vara där under dagen. Trevligare att jobba därifrån. Och det är perfekt, jag ska spela in ett samarbete med Bangerhead. Och det är bättre atmosfärer. Så käkar vi lunch ute. Free lunch. Så, nu har jag gått av busshållplatsen. Här har ni dagens outfit lite tydligare. Mötte också mamma och pappa här för att vi bor ju vid Värmdö golfklubb. Och det är en golfbana här när man går från bussen. Så mötte jag mamma och pappa som spelade. Och jag bara, åh jag vill också spela. Så jag funderar på att, nu är man ju liksom inte redo, men att möta. För mamma hoppar av efter 9 hål för hon har golflektion. Så pappa kör resten av 9 hålen själv. Så jag funderar på att bara möta han på typ hål 6, 17 kanske blir, ja. Och bara köra 17 och 18 sen när han är på väg in. Så har jag hunnit gått hem, kanske fått i mig någonting att äta. Lämna mina grejer, hämta mina golfklubbor och sen möter jag pappa och spelar 2 hål. Mys. Det låter bra. Så framme i huset, det blev yoghurt med massa jordgubbar och kaffe. Och nu ska jag bara sätta mig ner och äta och jag ska kolla typ Love Island eller någonting och bara landa lite. För att den där promenaden från bussen blev helt slut. Sen blir det att gå och spela golf med pappa. Mysigt. Innan jag ska byta om till golfkläder och möta pappa ska jag bara börja spela in lite det här samarbetet med Bangerhead. För att man blir så inspirerad här ute. Det är så bättre atmosfär att spela in samarbeten här. I want the sun. Fan.
Okej, nu har jag klätt på mig lite golfkläder. Lånade av mamma den här supersnygga tröjan. Hotel. Sätter på mig bara ett par shorts. Nu ska vi gå och hämta klubbor och gå bort och möta pappa och köra lite. Nu har jag mött upp pappsen och nu ska vi köra 17:e hål. Spännande, spännande. Snyggt! Satan! Ja, vilket slag! Det var högt igår. Ja, det var jättebra. Det var kanon. Nu är vi nästan borta vid grin, eller bunker. Jag hör inget. Jo, det står ju. Det är mamma! Ja, det kanske är. Okej, nu är jag hemma igen efter att jag och pappa spelade lite golf. Och det gick faktiskt bra. Jag kände att jag fick in bra slag. Så att med lite mer övning så kommer jag nog kunna börja köra på riktigt. Alltså, kul. Men jag sitter nu och ska jobba lite och fixa. Klockan är 2:30. Så det blir nu ett lite jobbrace innan det är kväll eller om man säger. Men jag tänkte faktiskt bara säga att jag är så taggad på att bara vlogga typ varje dag. Och jag vill bara få ut vloggar. Alltså det kan vara ingenting som händer, bara att ni får följa med mig. Och jag tänker verkligen, det kan vara mysigt i sommar. Så alla folk kanske är ensamma eller folk har ingenting att göra. Och då får ni hänga med mig, fast via skärmen. Men jag tänker bara att vi umgås hela sommaren. Jag lägger ut bara allt jag gör från att typ hänga här till att spela golf eller åka båt eller bara chilla i soffan. Alltså jag vet inte. Jag försöker bara lägga ut så mycket jag orkar och kan. Så får vi se. Det kanske är skittråkigt content. Eller så är det bara mysigt att ha någon där. I don't know. Men jag ska avsluta den här videon. Och sen kommer jag fortsätta vlogga. Men det blir morgondagens video. Så med det sagt. Så glöm inte att gå in och prenumerera. Så ni kan följa med hela sommaren. Och gilla och kommentera. Och så ses vi imorgon tror jag redan igen.